Tjena allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att prata om sommarkollektionen, vilket jag tror att det är, ifrån W7. Och W7 är ju ett brittiskt märke som ofta gör dupes eller typ så här rip-offs av dyrare märken. Ett märke som jag tycker är väldigt kul. Ni vet att jag tycker att både Technic och W7 och många andra liknande märken är väldigt roliga. Och jag var inne på Normal här om veckan och då såg jag den här kollektionen. Och det är alltså två stycken ögonskuggspaletter, en highlighter duo eller en skimmer duo och två stycken sprayer. Jag köpte båda ögonskuggspaletterna och duon, men inte sprayerna. Det var två stycken typ set och refresh eller set and prime, alltså setting sprays typ, med doft. Och jag tror, om jag inte missminner mig, att det faktiskt var citron och kokos. Men jag lägger in någon typ av bild här. Och de såg jättefina ut, men alltså jag har så mycket setting spray, så jag vet inte om ni ser. Nej, det gör ni nog inte. Men det är, jag har alltså 60 stycken typ öppna, jag behövde inte fler. Så, jag hoppade dem. Men ögonskuggspaletter, och det såg jätteintressant ut. Så jag tänker helt enkelt att jag börjar presentera dem. Det är alltså två stycken ögonskuggspaletter. Det ena är Hot Tropic Eyeshadow Palette. Och det här är alltså en varm, bronsig, lite grönt, lite, jättefin palett. Det här är alltså en ananas och den luktar också ananas. Inte jättestarkt men väldigt gott, och jag tycker, som jag säger sen när jag använder den, ni kommer ni få se snart, att den luktar mer och mer ju mer man använder den, så att det är som att doftgrina ligger längre ner i pärnen, vilket jag tycker är kul. Jag tror inte jag äger någonting som doftar ananas tidigare. Jag gissar på att det här ska vara någon typ av dupe på någonting från Too Faced. De har ju kört mycket så här fruktsallad dofter på sina, men jag vet inte riktigt vilken exakt den skulle dupa. Sedan är det Grape Escape, som är det som jag har på ögonen idag, och det är Grape Escape Eyeshadow Palette, och den här luktar också sött. Jag vet inte nödvändigtvis om grape har en doft, men den här är lila, röd, rosa, superfin. Det här är min personliga favorit, tycker jag. Jag älskar den här ögonlucken. Jag pratar om det när jag gör den här lucken, att jag älskar ju lila och rosa ögonskugga. Och det här ihop så blir en ganska dov variant av det, känns så himla snyggt och classy liksom. Utöver ögonskuggspaletterna så är det också då deras Summer Shine Duo Glow Highlighter. Och den här luktar lite mer standard sommar, alltså kokos. Och den här luktar faktiskt sjukt, sjukt gott. Jag är inte ett jättebig fan av coconut, men jag gillar verkligen den här supermycket. Det jag ska säga om den här kollektionen överlag är att kvaliteten på förpackningarna är fantastiskt bra. Jag gillar verkligen hur stora de är, hur, alltså temat på dem, allting. Jag gillar allting som har med de här att göra. Jag köper inte så mycket nytt smink just nu för att jag har helt enkelt inte råd. Men jag kunde inte strunta i de här för de såg fenomenalt fina ut. Och efter att jag använt dem, jag har bara använt båda varsin gång, men efter att ha använt dem nu så känns de fantastiska. Jag är väldigt glad över att ha testat dem. Och de är väldigt, väldigt fin kvalitet, lätta att använda, lätta att blända. Och som ni ser i min ögonskuggslook, jättefin. Så det var en liten snabb recension och genomgång på den här kollektionen. Jag tycker att det är jättekul. Igår så använde jag då den brun-ish, och idag så har jag använt den här i grape. Så det är alltså Hot Tropic och Grape Escape. Och ni kommer få se när jag gör två looks med det här. Jag hoppas att ni är taggade på det, jag hoppas att ni tycker att det ska bli kul. Jag har som sagt köpt mina på Normal, men W7 har också en brittisk hemsida man kan beställa ifrån. Det finns säkert kanske på fler ställen. Om jag mot förmodan hittar dem på nätet med en reklamlänk, så kommer jag länka dem här nere. Annars så får ni som sagt springa till Normal och se om de finns på er butik. Nu tänker jag att vi direkt hoppar in. Hoppas att ni är taggade, för här kommer det. Okej då, då kör vi igång med den här. Alltså den är så fruktansvärt fin alltså. Jag ska göra ett halo med den här, tänkte jag. Men jag tänkte göra någonting lite annorlunda mot vad jag brukar göra. Så jag börjar med en Linda Hallberg 304. Och den här, hur ska man säga, den är ganska ljusbrun. Den är matt, den är väldigt varm. Och den luktar som pineapple. Så jag börjar med att ta den. Det är alltså inte den mörkaste, utan jag börjar med att ta den här näst mörkaste, bruna helt enkelt, och packa den i ytterkant och innerkant. Och jag har ju redan primat mina ögonlock givetvis med Pilo i Space i färgen 02. Sedan tar jag min Sigma E40 och bländar kanterna så att det blir en seamless blend. Sedan tar jag en Luxy 229 som är en mindre blending brush, och tar den här ljusaste bananakilen typ, som är lite uppljusande tänkte jag, och lägger under mitt brynben och bländar kanten ytterligare upp till, så att jag verkligen ser att allting är topp. Alltså den här paletten luktar, ju mer jag använder den, desto mer luktar den ananas faktiskt. Jag är faktiskt lite chockad över hur gott den luktar.
Men som sagt, det känns som att doft, eller vad ska man säga, doftpartiklarna ligger längre och längre ner i paletten. Så desto mer jag gräver i den, desto bättre blir den faktiskt. Sedan kommer jag att börja med att använda mitt finger. Jag kommer använda den här metalliska, väldigt guldiga grejen och lägga i mitten där jag liksom inte har lagt någonting. Jag kommer inte basa med en concealer, för att när jag swatchade de här så känns det inte som att det kommer behövas. Däremot så tror jag att det kommer vara lite fallout, men det är inget problem för jag har ju inte lagt min bas än. Hade det varit så att jag hade haft min bas nu, då hade jag kanske lagt lite concealer eller glitterglue eller någonting bara för att få en lite såhär tacky bas. Men jag tar lite helt enkelt på mitt finger och trycker dit i mitten av ögat. De här skuggorna är faktiskt fantastiskt, fantastiskt fina. I really like it. Men jag ska inte göra någonting mer avancerat än så. Jag kommer att gå och ta på mig min bas. Jag kommer lägga lite av samma skuggor som jag la här uppe, där nere. Sätta på ett par fransar och sådär. Och sen får ni se ut hur det ser ut. Och det här är alltså min färdiga look. Vad tycker ni? Alltså jag älskar det här lite enklare varianten. Lite mjukare på Tailor Eye. Att det inte är så utskärt med en concealer och så, utan det är liksom bara flowy och sådär. Läpparna har jag den nya Fantasticken från Linda Hallberg Cosmetics. Och det här är i färgen Cultured, och det är ett fantastiskt fint läppstift. Jag har också använt på kinderna den här nya Summer Sunshine Duo Glow Highlighten. Och jag har också använt den här ute på det. Men om ni ser själva kinen här nere på kinden, så var det väldigt, väldigt bra kin. Det är en ganska mörk highlighter på mig, men det visste jag när jag köpte den. Men jag valde ändå att köpa den som sagt. Så att jag älskar den som en typ en topperprodukt. Verkligen super, super fint. Jag känner mig super vacker. Men vi kommer att wrapa upp den här lite, den här videon, med den andra looken som vi har gjort med den andra paletten. Jag hoppas att ni tyckte om den här looken. Men nu kör vi och pratar lite mer om det. Okej, då kör vi alltså igång med Grape Escape. Den här är så himla fin. Även den här luktar väldigt, väldigt mycket utav grape som sagt. Och den luktar väldigt, väldigt gott. Och jag tror att det kommer bli lite som i ananasvarianten då. Att ju mer jag använder den så kommer den lukta mer. Jag har redan primat mina ögonlock med P. Louise Base i nummer 02. Som jag alltid använder nu för tiden. Och jag kommer göra en variant på mina half cut creases idag. Jag ska försöka göra någonting lite annorlunda, så får vi se. Jag börjar med att ta en Linda Hallberg 304 och den här ganska vibrant lila färgen som är väldigt grape, väldigt, väldigt fin. Jag skulle säga att det här är huvudattraktionen i den här looken. Så jag kommer packa på det i ytterkant. Sedan kommer jag ta den ljusare rosa, kanske man kan kalla, och applicera över den här och blända det ordentligt. Jag kommer också blända in de här färgerna lite så att det blir hela vägen in. Eftersom vi ska göra ett half cut crease med en liten twist idag, så tänker jag att vi fokuserar på att få blända riktigt, riktigt vacker, precis som vanligt. Och jag kommer fortsätta använda 304, men också gå in lite med Sigma E40, som är en stor fluffig blending brush. När jag har bländat upp till, framförallt jag fokuserat, så kommer jag att skära ut mitt cut crease. Ni har sett mig göra detta en triljon gånger och det är mitt absoluta favorit. Jag tycker att det är fantastiskt fint, så I love it. Jag kommer göra det med en Makeup Forever Pencil 3S som inte längre finns. Det är en liten läpppensel och concealer, och skära ut då halvvägs ut på ögat ungefär. Okej, jag älskar det här. Alltså jag älskar ju lila och rosa ögonskugga. Jag tycker att det är jättefint. Jag älskar att det här är som en, alltså det är verkligen grape. Alltså det är som en dov variant. Älskar det, svinfint tycker jag. Skillnaden nu då är att jag ska först lägga lite skimmer. Det är det här ljusaste skimret som finns i paletten på hela locket. Sedan kommer jag också trycka fast de här lila och det som en eyeliner hela vägen ut och koppla ihop det. Jag hoppas att det blir coolt. Det blir som en liten twist på det hela. Jag hade tänkt göra en vanlig eyeliner först, men det är inte riktigt min grej. Jag tror att vi gör något sånt typ av eyeliner. Så det gör vi nu. Okej, okay, I love it. Jag tryckte faktiskt bara dit för det. Jag hade tänkt att typ så här smudga upp det, men det här blev sjukt bra. Jag tyckte verkligen om det. Jag tänker dock att jag kommer lägga en glitter eyeliner här. Jag vet inte varför, jag känner verkligen för det. Jag tycker det blir fint. Frågan är om jag ska använda catcall eller silver. Det här är alltså heavy metal glitter eyeliner ifrån Urban Decay. Och jag har dem i glamrock och catcall. Frågan är, jag tror att jag köper catcall som är den rosa faktiskt. I'm feeling it. Skulle det kännas som lite, så kanske jag blandar in lite glamrock. Wow, jag älskar det. Det blev så himla bra. Alltså wow, jag älskar den här paletten. Men jag sätter på ett par lösögonfransar, gör min bas och sådär. Och sen så pratar vi lite mer om de här två paletterna och så.
Så det här var alltså båda looksen med de här paletterna. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att se. Hoppas att ni taggade på den här lilla kollektionen. Jag måste säga att jag är verkligen imponerad, vilket jag pratade om i mitt intro. Jag älskar verkligen hur den här looken blev också, så himla himla fint. Om ni undrar vad jag har på läpparna just nu, så använder jag en av Linda Hallberg Cosmetics nya Fantastix i färgen Famous, som är superfin. Så jag tänkte inte dra ut på den här videon längre än så här. Jag hoppas som sagt att ni tyckte om det. Glöm inte bort att ni gärna får lämna en kommentar vilken utav paletterna ni tycker är finast, och så vilken färgskala. Så hoppas jag att ni stannar kvar på min kanal, prenumererar, och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!